500. Kommer sista här då. Medeltida borg där en ordentlig maktkamp mellan gråråttor och svartråttor utspelas. Och det är Gunnar. Var det Gripsholm? Nej. Det är vi tillbaka i Skåne, nämligen till Glimmingehus. Jaha, mina herrar. Då har vi mjukat upp oss precis. Det här var första spelplanen och nu är den slut. Hej, hallå, hej, här uppe, hej, hoppas jag förstör. Det är så att vi söker personer som vill vara med i en studie av diabetesmediciner. Så om det finns någon här som har diabetes typ 2, alltså vuxen diabetes, och som inte tar insulinsprutor, ring det här numret eller gå in på vår hemsida. Ja. Ring 020 71 71 00 eller anmäl dig på www.typ2.nu. Kan man inte få en kudde i alla fall? Beställ din soffa från Mio innan den 11 november så garanterar vi leverans före jul. Du kan dela upp hela betalningen utan ränta eller avgifter. Var jag går, sångaren från Tommis, Hans Martin, är tillbaka med sitt nya album Landet där solen ej går ner. Aldrig dör. 11 av våra mest älskade och 4 nyskrivna andliga sånger. Det finns just nu på CD eller kassett. Trögflytande gäss kan diska upp till 15 000 tallrikar. Kan du ge mig ett A, Roger? Ja. Nej, ett A. Ja. Sådär, nu kan du komma, Stig. Jaha. Ja, vi tänkte att när kunderna kommer in i butiken sen så börjar vi spela. Sådär. La, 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 bam, bam. La, la, bam, bam. Sen, Stig, lägger vi fram kunden till. Pinjata. Pinjata. Så får kunden få ett. Slå! Varorna. Varorna. Fantastiskt bra. Godiset placerar vi som vanligt i ett ställ vid kassan. Så tar vi bort det här och så byter ni om och så börjar vi arbeta. Tack ska ni ha. Kul att han tyckte om det. One night with you. We can go on together. Helmut Lotti, My Tribute to the King. Varje vecka får 10 personer chansen att vinna 3 miljoner kronor. Svara rätt på den här frågan så kan det vara du nästa gång. I vilken sport har Magnus Wislander tagit flera VM-medaljer? Är det cykel, handboll, boxning eller skidor? Välj alternativ, ring in svaret, tävla i Vem vill bli miljonär?